Hej, yo, YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så vi kör en challenge. Jag får bara stå på tak och döda folk under hela gamet. Och det sjukaste händer. Kolla färdigt på videon. Tumma upp den här nu direkt. Klicka på prenumerera. Klicka på ringklockan. Använd Kevs för support creator. Skriv en snäll kommentar. Och återigen, prenumerera på kanalen. 60% prenumererar inte på den. Hjälp mig till 100k prenumeranter så kör vi nu. Fan är som mig i chatten. Varför äter du mat? För det är gott. Och för man måste äta mat. Oh, Scar. Tjo. Ja, det är den jag lyssnar på nu. Svara på min fråga. Theo, skriv frågan i, kan du skriva frågan igen, snälla? Klick. Ah, jag är inte så mycket för sån rap, alltså. Jag äter mycket för rave, alltså. Alltså, jag måste säga det, jag äter mycket för rave. Och du Candy Axe? Ja, då. Candy Axe. Vill du köra med mig och en kompis bara en match? Inte nu, Theo. Subgames på söndag, det är inte rave. Nej, jag kan ingenting och sånt, men det lät lite rave, alltså. Var det inte rave? Hallå. Det här är sista gamet, sen ska jag dra chatten. Vad är blueprint då? Vad är blueprint? Kevs det dansar. Nej, jag är lite skadad chatten. Men! Skulle man inte varit lite skadad, då hade man varit jävligt tråkig streamer. Det har jag kommit fram till. Man måste vara skadad för att vara en exceptionell streamer. Det skulle vara en blå gubbe här ju. Jag såg han blå gubben, blobbjävlen eller? Var fan tog blobben vägen, chatten? Blobben. Nej, jag ska titta på Majan som är en polare i typ 3-4 timmar och sen ska jag träna och sen ska jag redigera videos. Det där är fan ingen bot. Det där är fan ingen bot, chatten. Jag måste ha skott. Vi har kört hide and seek, ja, yes. Lose control. Ja, alltså nu ska jag bara döda folket. Du missar en ammolåda. Där uppe är någon. Matrix. Alltså jävlar, eller?
chatten. Jag har bara stått på taket. Jag har bara stått på taket. Bara stå på taket hela matchen. All right. Nej, men 9 kills. Only roof challenge. Ja, typ alltså. Stormen kommer snart och. Stormen kommer snart så att jag måste ju röra på mig. Hej Tobias, 2 månader. Tack så jättemycket. Mycket bottar. Det är länga bottar. Jo, det är det. Det är typ bara bottar. Det har varit typ 2 vanliga spelare. Där är en till. Hur länge kan man stå på taket och döda alla människor? Där är en till jävel. Seriöst, ska jag få 10 kills bara stå här eller? Tio kills på taket. Men det känns ju som att varje person som jag bappar en bot. Bappar jag bottar chatten? Ha, 11 kills på taket. Men alltså så här är det chatten, alltså folk kan ju inte skylla på mig för att Fortnite lägger in massa jävla bottar eller? Jag hade ju velat stå på taket hela matchen men det går inte. Ja, det är jävligt mycket loot men jag hinner inte ta den ens. Hur mår du Kevs? Jag mår bra. 11 kill stående på tak. All right, ha det gett. Jävligt mycket loot. Okej, nu ska vi ställa oss på ett tak igen. Jo, jag sa ju tack Tobias för din sub, kompis. Jag ska ställa mig på ett annat tak, ja det är klart. Hur många wins har du fått idag? Jag vet inte, någon. Någon win typ. Alltså Nino, dock var det jättemycket bottar alltså. Tråkigt med Fortnite, men vad fan ska man göra då? Är det bottar eller bottar? Ja, det var aim training. Ta det. Ja, jag vet, men skit kittet. Jag kommer springa som fan. Ja, det är nice. All right, då springer vi. Du kan använda stormen ifall att det stämmer dock, men jag vill ha mina vapen jag har. Bap. Bara bap. Okej, chatten, vi har 500 mats. Det här är mitt sista game för dagen. Vi har dödat 11 pers från taket. Alltså. Vi ska ställa oss på ett nytt tak i Misty Meadow. Om vi hittar en båt. Hallå, go ahead 77, how you doing? Ja, jag vet inte faktiskt, Sekia. Det är jättekonstigt. Okej, chatten, det här är ett tak. Nej. Det här är ett tak, chatten. Hur gammal är du? Jag är 27. Det här är mitt sista game. Får bara döda, eller hur?
Du kan ju zona honom i stormen. Tack. En till! 12 kills på tak! Tretton! Fan! Tretton kills på bara tak! All right, kör. Kör vi! 23 skott i AR kvar. Nice. Spring, upp på tak! Upp på tak! Fort! Det här är inte sant! Wow, det där är gills! Det där är gills, chatten! Jag måste hämta skott jag här! Rakrumon, vänta nu. Nu händer det grejer här. Spring! Tak! 14 kills! Upp på taket! Nej, fisk! Tak! Wow! 15 kills! Okej, vänta. Vänta. Det är ultimata taket, chatten. Oj. Taktiken. Men hallå. Det här gills som tak, okej. Okay? Men fisk. Jag dräglade bots. Ja, det har varit en del bots alltså. Det där var ju ingen bot då, men. Det har varit en del bots där än. Okej. Okay. Vad var han där? Jag vet inte, 16 kills bara på tak. Kom igen. Hallå. Kom igen. 17 kills bara på tak. Kom igen. Det där var ingen bot heller. 18 kills bara på tak. Vad är sista? Jag hörde han skjuta alltså. Där! Där! Åh! Sista killen! Bots, vissa är bots, ja. Oh! Så här måste jag ge det. Det var jäkligt mycket bottar. 50% var nog bottar. Jag skiter i. Men 19 kill win. Bara takkills. Ja, men allvarligt. Det var ändå feta snipes. YouTube, det måste ni ge mig. Även om det var bottar så fick jag träna på mitt aim. Och det var snyggt game alltså. Drog jag 19 kills bara på taket. Bah!
Vem fan är det som jag har chatten? Bara på ett jävla tag. YouTube! Tum upp videon. Prenumerera på min kanal. Kommentera något snällt.